Hej hej, mitt namn är Benny och jag jobbar här på Republiken Bar och Kök. I år har vi varit en medlem i UNESCO Gastronomy City i 10 år. Kom in så ska jag visa en rolig sak. Ja, så att för att fira att vi har varit medlem i 10 år nu så tänkte jag att vi ska göra en dessert som passar just i dessa tider. För att när folk nu kanske måste sitta hemma i isolering eller i frivillig karantän så ska man fortfarande kunna äta någonting gott. Och här på Republiken så gillar vi att både tillaga desserter och äta desserter. Så jag tänkte göra en semifreddo som är smaksatt med myskmadra. Och anledningen till att jag valt myskmadra är för att det är en perenn som växer årligen. Och den börjar om ungefär en månad att växa. Så det är hög tid att börja ut och skörda och göra gott. När man torkar den så kommer den få en väldigt god smak som påminner lite om marsipan. Så det första man gör när man gör en semifreddo är att man ska fixa en smaksättning. Och jag hade ju som sagt valt att ta myskmadra. Så då tar jag torkad myskmadra som jag har plockat själv hemma i Skärvången där jag kommer ifrån. Som ligger här igen. Och tillsätter det med lite grädde. Och det låter jag bara koka upp och sen får det dra i 10 minuter. Man kan ju bara smaka så att man känner att det har fått en sån här god smak. Så nu har det här fått drag i ungefär en kvart. Så nu känner man verkligen att det luktar mycket av den här hö och myskmadra. Liksom, att det luktar marsipan. Då tillsätter man lite av det i ägg- och sockerblandningen. Och så är det bara att man rör om och låter det svalna. Nästa steg blir att vispa grädde. Och mängderna kommer ni ju se här på skärmen. Så nu har vi då en ägg- och sockerkräm som är fluffig, smaksatt med myskmadra. Vi har vispat grädde och nu behöver vi bara vispa en maräng. Och det gör vi, det är det sista momentet innan vi nu ska göra själva semifreddon. Så nu har vi alla de tre ingredienserna vi behöver. Vi har först äggfluff, ägggula med socker, smaksatt med myskmadra. Vi har vispad grädde och vi har en maräng. Så det man börjar med nu är att vända ner grädden försiktigt i första smeten med ägggula. Och sen det sista man gör är att ha i marängen då. Så nu är det bara att man lägger in semifreddon i frysen och låter den gärna vara fryst i ett dygn innan man använder den. Men 5-6 timmar räcker också. Jag väljer att servera semifreddon med lite torkade jordgubbar från förra säsongen som jag plockade ute på Rödön. Jag kommer också ha blond choklad från Valrhona och jag har även brynt lite vit choklad, maränger och lite örter. Så, här har vi dessert med semifredd och smaksatt med myskmadra. Fjolårs jämtländska jordgubbar, lite blond choklad och brynt vit choklad. Ja, alltså bättre än så här kan det inte bli.